det är viktigt i de här sammanhangen att känna till också att man inte är bunden av det så kallade anbudet, förslaget för all evighet. Det finns något som kallas acceptsfrist, det vill säga den tiden inom vilken jag kan vara bunden av mitt erbjudande att ingå ett avtal. Juridiska begrepp som ibland kallas gummibegrepp, det är de här begreppen som skälighet och rimlighet. Och här blir ett sådant begrepp just aktuellt. Ett anbud är bindande under den tiden, skäliga tiden det tar för motparten att ta ställning. Och här kan det naturligtvis skilja sig. Står jag i en bokhandel och ska köpa en bok och frågar hur mycket kostar den här boken? Och bokhandlaren säger den kostar 100 kronor och jag säger bra, tack. Då kan man säga att den skäliga acceptfristen är just den tiden det tog för mig att begynna hans erbjudande och ta ställning och sen svara. Får jag däremot ett långt, rätt så komplicerat avtal från min hyresvärd som jag kanske till och med måste ta hjälp av en jurist för att förstå termen och innebörden av, då är det rimligt att den skäliga acceptfristen är något längre. Kanske till och med en vecka eller två. I och med att de här gummibegreppen är svåra att sätta fingrarna på, det kan vara svårt att veta vad som just i den här situationen räknas som skälig tid, så är mitt råd till de medlemmarna som ringer och frågar mig hur lång tid har jag på mig att ta ställning till det här, att man alltid frågar motparten, hur lång tid har jag att begrunda de här villkoren, det här avtalet, när måste jag ge ett svar? Svarar motparten då att det går bra att du väntar fram till januari slut, eller till och med du har mer än en månad på dig, det här är inte bråttom, då är det det som gäller. Säger motparten däremot att jag behöver svar inom 20. Om man i sitt svar till anbudsgivaren kommer med ett nytt förslag, det vill säga man accepterar inte villkoren exakt så som de var presenterade. Man kanske tycker att priset var lite för dyrt. Boken skulle kosta 90 kronor, inte 100 kronor. Vad som händer rent formellt då är att man ger en oren accept. Det vill säga ett svar som inte riktigt matchar det erbjudandet man fick. En oren accept är i princip att se som ett nytt anbud, ett nytt förslag. Då vänds stolarna i den här situationen så att den som gav det initiala anbudet får i sin tur tid att ta ställning, skälig betänketid att ta ställning för de nya villkoren ska gälla. Det finns ett undantag i den här situationen och det är att anbudsgivaren, den initiala anbudsgivaren, blir bunden av den orena accepten om han eller hon inte gör någonting genom sin passivitet. Och logiken bakom det är väl att man är man med i spelet så får man spelet tåla. Man kan inte börja bolla en sån här diskussion och sen inte säga någonting. Så till exempel med i bokhandlaren, säger bokhandlaren, okay, tar emot boken och låter köparen betala 90 kronor. Då anses han eller hon ha gått med på den här orena accepten. För att använda sig av ett exempel i utställningsvärlden så är det sällan så att båda parter vet exakt när man kommer överens om allting som hade att göra med utställningen. Oftast kan ett sådant samarbete börja med en frågan, till exempel från en utställningsarrangör, en konsthallschef, om man är intresserad av att ha en utställning. Konstnären i sin tur kanske svarar att jo, det vore intressant, men måste vänta lite grann. Ta ställning till om det finns tid, om den eventuella budgeten som föreslås är rimlig eller inte. Konsthallschefen i sin tur kanske också måste dubbelkolla med sina chefer om upplägget som konstnären sedan erbjuder passar utställningsarrangören. Det som är vanligt, särskilt vanligt skulle jag säga inom konstvärlden, det är att båda parter börjar arbeta innan man har kommit överens om villkoren för överenskommelsen, för i det här fallet utställningen.